Rune Andersson, programchef för forskningsprogrammet Match 1. Kan du berätta vem du är? Jag heter alltså Rune Andersson. Jag har jobbat med jordbruksmiljöfrågor ett helt liv och för hållbar utveckling. Jag har varit en del av tiden också ute på länsstyrelserna i södra Sverige och praktiskt jobbat med jordbruksmiljöfrågor. Kan du beskriva hur det svenska jordbruket har utvecklats och hur det ser ut idag? Ja, jag tror jag skulle kunna säga att om min farfar fick stå i det svenska jordbruket idag, då skulle han vara förvånad. För förändringarna är stora. Och de kan ju kännetecknas under de senaste 50 åren med att vi har allt större gårdar, allt mer specialiserade på olika driftsinriktningar. Vi har rena växtodlingsgårdar, spannmålsgårdar, vi har svingårdar, vi har fjäderfägårdar. Vi har mjölkgårdar. Vi har en teknisk utveckling som är ju gemensam med samhället i övrigt, så jordbrukssektorn har också tekniskt utvecklats med större och bättre maskiner. Vi har också naturligtvis fått tillgång till två viktiga produktionsmedel, mineralgödsel eller handelsgödsel som det ofta kallas, och kemiska bekämpningsmedel. De har betytt mycket för den produktionsutveckling som vi har haft. Som i storleksordningen är att vi har fördubblat spannmålsskördarna under de här 50 åren och vi har fördubblat mjölkproduktionen och avkastningen per ko. Vi har fått som ett resultat av detta säkra skördar. Vi har inte som i början av seklet och när Karl Oskar fick lov att emigrera till USA stora variationer där bladmögeln tog hela potatisskörden ett enskilt år. Ogräsen beskrev ungefär halva skörden på åkern. Det tillståndet får vi aldrig numera. Vi får viss variation till följd av torrår, blöta år. Men i grunden har vi ganska jämna skördar mellan åren. På djursidan så är det en liknande utveckling med en specialisering, som jag sa, med djurgårdar av olika slag. Och där har också varit en storleksrationalisering så att djurbesättningarna har blivit allt större på färre gårdar och koncentrerat till vissa delar av landet också, kan man peka på. Man brukar prata om konventionell produktion inom jordbruket. Kan du förklara vad det är? Enkelt svarat så är det vårt vanliga jordbruk som det som vi till 95% tillämpar. Alltså handelsgödsel och handelsgödseljordbruket. Och vi använder det konventionella lantbruksbegreppet främst för att uttyda referensen till när vi pratar om det ekologiska lantbruket. Hur ska vi kunna ändra metoderna inom jordbruket både på växtodlingssidan och djurhållningen? För att det ska bli ännu mer miljöanpassad. Själva principen för miljöarbetet som vi har jobbat efter, det är att se vad är bristerna, vad består de i? Jo, en sån här brist, för att ta ett exempel, det är att det läcker kväve. Och det läcker kväve ju intensivare vi producerar, ju mer gödsel vi tillför systemet. Och som jag sa, där är stallgödselanvändningen ett större problem än handelsgödsel. Användningen. Och där har vi då sett att efterlikna vallen, det har vi nämligen vetat ganska länge, att när vi odlar gräs på markerna, vall som vi säger, som är foder åt idisslarna, den grödan är väldigt bra. I vårt klimat är det den optimala grödan, att hålla marken bevuxen med gräs eller klöverväxter. Då läcker den väldigt liten växtnäring så länge den vallen ligger. Och att efterlikna det har ju varit intressant då. Kan vi göra det i den öppna växtodlingen? Och resultatet har blivit att om vi sår in gräs eller baljväxter, men vanligtvis är det gräs, samtidigt som vi sår spannmålsgrödan, om man tar det exemplet på våren. Då växer spannmålsgrödan över sommaren och när vi skördar spannmålen på hösten, då spirar vidare det här gräset i botten. Och då förhindrar det att marken ligger bar under höst och vinter om vi släpper fram det till våren. Och det har visat sig ge betydande effekter på ett minskat läckage av kväve.
Så det är ett exempel på en riktad åtgärd med god effekt. Andra exempel för, är kantzoner längs våra vattendrag. Som ju har åtminstone två syften. Ett är att förhindra att vi sprider gödsel och bekämpningsmedel rätt ner i vattendraget genom att vi kör för nära och vindavdrift. Och det andra syftet är att skapa en livsmiljö för jordbrukslandskapets vilda djur och växter på denna kantzon. Det här är åtgärderna tillsammans med ytterligare har också då under ett antal år getts miljöstöd. För att lantbruket ska utnyttja dessa åtgärder så mycket som möjligt så hjälper staten till att finansiera det, för det är förknippat med kostnader. Hur tror du då att jordbruket kommer se ut i Sverige om 50 år? Om vi tittar utifrån de prognoser som görs nu vad gäller befolkningstillväxt och liknande, det, så vet vi att befolkningen på jorden tillväxer exponentiellt. Och 2050 tror vi att vi behöver föda ytterligare 2,3 miljarder människor. Vi tror inte att vi kommer att ha tillgång till några mycket större arealer. Jag såg en siffra på totalt 140 miljoner hektar nyodlad mark skulle kanske kunna användas. Det handlar alltså om att producera mer mat på den mark vi redan har. Och det talar ju för att vi måste gå vidare att försöka förena hög produktion med acceptabel miljöpåverkan, god djuromsorg och etik relativt u-ländernas folk. Så att jag tror vi kommer att gå vidare. Vi kommer att jobba ytterligare för att få ett resurseffektivare jordbruk. Vi kommer att bli bättre och vi kommer att behöva bli bättre på ett kretsloppsjordbruk. Att få tillbaka näringen från samhället. Och det är som sagt vad det gäller allt lantbruk. Det är inte bara ekologiskt eller liknande, utan det gäller allt lantbruk. Vi behöver få tillbaka näringen.